Då så, välkomna till Fredagssoffan. Jag heter Janne Persson och jag arbetar som kompetenssamordnare här på Stadskansliet. Vi sänder härifrån våran lilla röda soffa och det är faktiskt som så att min chef, personalchefen i Borås stad, var på en sammandragning med, jag tror det var 30-tal personalchefer i Stockholm här i förra veckan. Och då så berättade han om det här med Fredagssoffan för dem. Och merparten av dem tyckte att det var ett väldigt bra sätt att sprida kunskap om medarbetarna i den stora koncernen. Vi är ju så många anställda, ni ser att jag har en gäst vid min sida här idag. Och vi har faktiskt tittat lite överallt. Vi har, vet jag, en som sitter i Reykjavik på Island och tittar. Det är Göran Björklund som brukar ratta de här sändningarna. Och Göran är på Island för att han är med i, ja han, vi, Borås stad, är med i ett stort Vinnova-projekt. Och projektet har en träff där den här helgen, eller torsdag-fredag tror jag det var det. Och vid min sida idag så sitter då en medare ifrån stadsdelsförvaltningen Öster, inget annat. Och du heter vad för någonting? Linda Broberg. Ja. Och du är någonting som heter folkhälsosamordnare, Linda. Vad är detta för någonting? Ja, det kan man undra. Ja. Jag jobbar då med folkhälsoinsatser på Stadsdel Öster. Alltså olika hälsoinsatser för befolkningen. Ja, men för medborgarna. Ja, precis. Så du har inte något direkt samband med de medarbetarna på Öster då, men det blir indirekt de som berörs också? Ja, med till exempel hälsoveckan så kan man ju som anställd gå på aktiviteter som är under denna vecka. Och man blir även engagerad i sin yrkesroll, om jag förstår det rätt, för att det är många. Bibliotekarierna har dukat upp med hälsoböcker och fritidsgårdarna är engagerade, skolorna är engagerade och så vidare. Va? Ja, precis. Ja. Du, det här med folkhälsosamordnare, finns det i alla stadsdelar? Ja. Det gör det. Vi är 3 stycken nu. Från början av januari, februari här så började en folkhälsosamordnare också på norr. Ja, men inte på de andra förvaltningarna? Vi har ju någonting som också heter folkhälsoenheten. Fritids- och folkhälsoförvaltningen. Ja, precis. Och där jobbar det också 4 medarbetare. Ja, just det. Och de jobbar för, för helheten då? Ja, liksom. Precis. Ja, vad trevligt. Är det någon som skiljer er åt? Ja, det är väl att vi lokala folkhälsosamordnare ser över hur ser det ut i stadsdelen, det kan skilja sig, hur ser behovet ut, vilka hälsoinsatser behöver vi. Men sen har vi såklart målområden som går ner på även stadsdelsnivå. Då. Ja, just det. Så, finns det här i alla kommuner? Eller är det? Det kan se lite olika ut hur det ser ut i kommunerna. De mindre kommunerna, vi är 7 totalt i Borås stad och det tycker jag är väldigt bra att det är så många. I vissa mindre kommuner kan det vara en som jobbar med folkhälsofrågor för hela kommunen. Då. Ja, just det. Och då blir det mera på central nivå. Ja, liksom. Ja, just precis. Hur hamnar du i Borås och på det här yrket? Vad har du för utbildning? Jag är utbildad folkhälsovetare. Jag har läst folkhälsovetenskapliga programmet på Göteborgs universitet. Och ja, det här är faktiskt första jobbet efter examen. Jag hamnade här i Borås och jag får väl säga då att jag bor i Göteborg idag, men jag är ju gammal boråsare så att jag kommer tillbaka. Jaha, till mina Jag tycker vi är trevligt. Ja. Och då pendlar du, då kör du 100 buss och sådär eller? Ja, jag tar 102 upp till 102 Borås lasarett. Ja, just det. Du, vad är det, en 3-årig utbildning? Vad är det man läser på universitetet då? Eller? Det är en 3-årig, jag har en kandidat. Man kan också läsa en master inom folkhälsan. Okej, spännande. Mm. Och ditt uppdrag, kan du beskriva ditt uppdrag lite grann mer då utöver hälsoveckan som vi kommer in på här? Ja. I Borås stad så har man prioriterade målområden vad man ska arbeta med inom folkhälsoområdet. Och det är ju då föräldrastöd, trygghetsskapande åtgärder, drogförebyggande. Där har vi ANDT-rutinerna då som jag har tagit fram i stadsdelen. Vänta lite grann här nu. Nu var det en förkortning här. ANDT. Ja, precis. Alkohol, narkotika. Droger. Doping. Tobak. Okej. Okay. Mm. Ja, dopingen kommer in där också, för det är unga människor som
stoppar i sig lite fel grejer liksom, ja, och så. Ja, precis. Ja, ja, vad bra. Mm. Du, i övrigt då, vi kommer in på det här med hälsoveckan nu då. Mm. Vad innebär hälsoveckan? Vad är det för någonting? Jag visar fina, jag har med mig här. Ja. Ett program för hälsoveckan, det startar ju nu då på måndag 13-19 oktober. Och det programmet kan man få? Det finns då på alla mötesplatser, bibliotek och träffpunkter för äldre och medborgarkontor. Mm. Som till exempel vi i Hässleholmen har det här programmet. Ja, just det. Och det är helt enkelt en vecka där vi uppmärksammar vikten av goda matvanor, fysisk aktivitet, social samvaro och visar också på ett brett kulturutbud. Då. Och det här är någonting som är över hela landet? Ett friskare Sverige. Ja. Och det var det ju främst fysisk aktivitet och goda matvanor. Men sen tog vi begreppet vidare. Vi tycker att hälsa är ett brett begrepp och såg också till den sociala dimensionen. Ja, just det. Du har ju de kulturnatta i Göteborg. Är det kulturen hörde också till hälsobegreppet? Eller? Ja, kultur. Man ser att med kultur så får man bättre hälsa också. Mm. Mm. Så att, viktiga delar där. Mm. Har du något som du vill lyfta fram här nu då från hälsoveckan i Borås stad? Ja, det är ju att vi hade lite tur här att i regionen då så hade man ett projekt där man har tagit fram en Bamse-tidning, en Må bra Bamse-tidning. Och inför hälsoveckan här så har alla 4-5-åringar i Borås stad fått då den här Bamse-tidningen hemskickat till sig. Okej, okay, och då berättar Bamse och hans vänner lite grann om hur man ska bete sig och må bättre då, eller? Ja, precis. Till exempel skärmfria veckan, att det är viktigt att umgås och inte bara sitta vid iPad och dator. Okej. Okay. Det är sådana grejer som Bamse tar upp. Ja. Jag förstår. Så att, mm. Ja, trevligt. Du, och sen finns det naturligtvis på webbsidorna på Borås stads hemsida och så information om detta också, antar jag. Ja, precis. Ja. Och är det några speciella medborgare som man siktar in sig på? Nej, utan det är 0-100 år. Det är alla. Det är ett brett utbud av aktiviteter. Och sen ska också sägas att den här veckan, dels att du uppmärksammar extra aktiviteter, men också alla de hälsofrämjande aktiviteterna som faktiskt sker i den ordinarie verksamheten, som sker året om. Vad tänker du på då? Ja, men exempelvis, alltså vi har ju föreningar som Friskis och Svettis är ju med under veckan och de har ju flera pass så de erbjuder medborgarna. Gymmix hade väl också pass? Ja, så har jag provat på en under veckan, men det har ju de året om, men nu lyfts ju det. Sen också det arbetet som sker på våra träffpunkter har ju program för de äldre och det lyfts in i programmet här nu då. Ja, ja, ja. Är det träffpunkter för äldre som finns då, ja? Och sen så har fritidsgårdarna hade hälsosammare kafé eller sådär. De siktar in sig också på det här begreppet. Ja, då liksom. Och det är just det är någonting som är just nu under hälsoveckan. Men sen, det är klart att om fritidsgårdsbesökarna tycker det här är något bra så kan ju det fortsätta vidare sen. Ja, just det. Mm. Ja, vad förväntar du dig utav? Ska vi bli hälsosammare i Borås stad här nu då? Ja, i alla fall att jag märker ju, nu är det 50 året i rad som vi har hälsoveckan och jag märker ju att alltså från att ha varit på Norrby till att ha blivit hela Borås stad så märker jag att intresset växer ju för de här frågorna. Mm. Och det är klart att det kanske fångar in någon som hittar en aktivitet som passar. Ja, och, som de inte visste om fanns eller så. Ja. Och framförallt blir det diskussioner även inom skola, förskola kring de här frågorna så att det... Trevligt. Mm. Och hur förbereder du dig själv här nu då inför hälsoveckan i nästa vecka? Vad gör du i helgen till exempel? Ja, i helgen har jag kalas hela helgen. Kalas. Min son fyller ett hälsokalas. År. Ja, så det jag gör där är att erbjuda fruktsallad och inte bara tårta. Ja, jag smart. Tänker på att det ska finnas flera alternativ. Det är ju små barn som kommer. Så. Ja, just det. Ja, det är bra. Okej, vi tackar för detta och så säger jag trevlig helg till dig och till alla tittare och så ses vi kanske nästa fredag.